Nu har väl tempot gått ner lite, men tidigare kunde det bli både 2 och 3 mopeder om året. Men en moped om året eller om vintern känns väl ganska lämpligt nu mer. Är det här det nyaste du har? Ja, det skulle jag nog säga att det är. Jag tror inte att jag har någon som är nyare än 84. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Jo, det är jättebra. Bara trist att det är så tråkigt väder nu när du kommer förbi här. Ja, inget vidare väder ute. Nej, det kan man inte påstå. Men då får vi vara inomhus, vet du. Ja, Ja. vi får ta det som det är. Ja, och här finns det massor med mopeder, ser jag. Ja, det finns lite grann. Vad är det du samlar på egentligen? Det är lite av varje. Har väl snöat inne lite på Syndap, men även försökt hitta lite guldkorn, lite olika varianter. Jag tycker det är skoj med lite udda mopeder också. Absolut inget fel på Syndap, det är det jag säger, men det är kul med de här som det inte finns så många utav. Men var kommer det här intresset ifrån då? Det är väl sedan några år tillbaka. Jag började med här 2017 köpte jag min första moped och kände väl att det kunde vara kul att ha lite sysselsättning om kvällar och helger. Varit mycket jobb tidigare med långa dagar, så att ett bra sätt att koppla av på. Där började min motorkarriär, radiostyrda bilar. Vi byggde en bana här i Hultsfred 1980 när vi körde SM-final 1983. Fick hit Jan Svanlund, fick jag kontakt med, som skickade hit ett team som var här och filmade då. Och la ut där på första avsnittet av Lilla Sportspegeln 1983, det var lite roligt. Hur gick det för dig då? Jag har lyckats som bäst med en 3:e plats i SM. Jag körde Europamästerskapen 1980 i Göteborg, men det gick inte bra. Men det var kul det med. Och nu är det mopeder? Nu är det mopeder för hela slanten. Jag är ju lite vän av ordningen och tycker det är lite roligt att ha ordning och reda på saker och ting. Och därför har jag då gjort en pärm till varje moped där jag börjar med när jag har varit och köpt mopeden. Det första som hamnar i pärmen det är kvittot på köpet. Lite bilder ifrån när jag var och hämtade den. Sen fyller jag på med bilder under renoveringen. Och tyvärr så måste man ju spara även fakturorna på grejerna man handlar. Så att man på något vis kan summera eländet när det är färdigt. Plus all annan övrig dokumentation naturligtvis som man kan hitta på nätet. Gamla broschyrer och man kan hitta på Tradera som man köper och försöker samla ihop så mycket information som möjligt. Jag tycker det är lite kul. Framförallt för framtiden, om den dagen de här ska avyttras så kan det vara kul för köparen att få lite mer info om vad som har hänt under resans gång. En Mustang Rocket Special. Det var en sådan moppe jag började min moppekarriär med. Det var min första moppe. Det är inte den mopeden, men jag fick ärva en sådan av min bror när jag fyllde 15. Och den hade jag till jag var 18 år då, så jag tyckte det var lite kul att börja moppekarriären igen med en likadan moped som jag hade när jag var 15. Och det var den första moppen som jag köpte 2017 och den hittade jag i Kristinehamn. Den var också som de flesta då i väldigt dåligt skick, så att den är ju också helt renoverad. Den har jag väl också piffat till lite med lite större cylinder och lite annan förgasare lite, men ja, en rolig mopp att åka på med tanke på att man hade en sån när man var 15. Det är en KS50, en 68, ett ladugårdsfynd. Det var en man som ringde till mig på min födelsedag för 2 år sedan och frågade om jag var intresserad av att köpa en moppe som stod ute i ladugården. De höll på att döstäda gården, de skulle sälja den. Han berättade att moppen stod där när de köpte gården för 30 år sedan och förra ägaren skulle komma och hämta den, men han blev aldrig hämtad. Han fick nys om att jag höll på med mopeder och ringde och frågade om jag var intresserad av att köpa den. Så jag åkte dit på kvällen och det visade sig då att det var en Syndap KS50 utan motor, ett trasigt lykthus och det fattades lite grejer på den. Men vi kom överens och det blev affär och jag tog med den hem och
Bestämde mig då för att behålla den i det skicket som den var när jag hämtade den. Jag har bara polerat och putsat upp den, så det mesta som sitter på den är originaldelar. Det var lykthuset som var trasigt som jag försökte leta efter rätt i samma färg, men lyckades inte med det då, så att vi fick fuska ihop när det målades då, så att det målades så att det såg ut som att det var gammalt. Men de här kåporna då? De satt på i Tyskland tror jag, men framförallt Holland. Fanns inte i Sverige. Det var lite roligt för den hittade jag för något år sedan på Tradera. I ungefär samma skick, lika dåligt skick som mopeden. Jag lyckades bärga den då ju till en hyfsad peng faktiskt. Jag tror inte jag gav mig 1200 kronor för det, så att jag tyckte det var värt att kosta på det. För det blir lite annorlunda då ju, lite likt som man hade det i andra länder. Här bredvid står vi en röd Syndap. Vad är det här för någonting? En Syndap som det inte finns så många av i Sverige. Jag tror att man tog in runt 1200 utav den här Syndap CX50. Vet inte hur många det finns kvar i livet i Sverige idag, men det finns väl ett antal naturligtvis. Men var hittade den här någonstans då? Den hittade jag på nätet för 5 år sedan. Den stod hos en kille i Kil som skulle sälja den. Jag har spårat den till västkusten, har den funnits tidigare, och då var den på Hönö tror jag. Det är ju en 83, det är ju en av de sista modellerna som tillverkas av Syndap. Det sista verksamma året de hade var ju 84 tror jag det var, sen gick det ju i konkurs. Hur är nästa moped? Den var fräsig. Ja, den är väldigt udda. Vad den är då. Det är en American Weekend Cross Trial King. Krångligt namn. Ett syskon till Standard Weekenden. Moped som kommer från Italien. Som Svenska cykelfabriken i Lomma tog in. Och man tog in den utan motorer. Och försåg den med tyska saxmotorer. Och sen såldes den då i Sverige. Börjar närma slutet, det är likadant med den. Det är lite förgasarjusteringar och grejer kvar på den då. Så att, jag tänkte jag skulle kunna få åka lite på den till sommaren. Men var hittar man en sån här moped? Den här fick jag ett tips av en Facebook-vän som tipsade mig om att den skulle komma att bli till salu. Så att den stod i ett dödsbo i Ludvika som jag fick köpa den av. Och vad var det för skick på den då? Den var ganska så bra. Det verkar som att allt krom var omkromat. Det var väl en del grejer som jag fick kroma om. Lacken, han var omlackad också, men det verkar som de hade misslyckats. Han hade kvackelerat i lacken så den såg inte alls rolig ut. Så att, jag plockade isär den i höstas och har renoverat den under vintern. Lackar jag ju inte själv då, utan det är en firma som jag tar hjälp av som har lackat alla mina mopeder då. Likadant med motorer, jag skruvar inte något med motorer utan det har jag också tagit hjälp med. Min tanke är väl att jag ska komma dit någon gång och skruva isär och försöka plocka ihop en moped. Det gick ju bra när man var 15 så att man var ju inte lika noga då, så att men det är väl tanken att jag ska komma dit någon gång. Det är lite kul med det här sprutskyddet som sitter framför lyset med lite udda. Så att, det ska väl likna någon crossmoped eller någonting, eller ja, crossmotorcykel, så att det var något estetiskt det hängde på för att det skulle se lite annorlunda ut. Vad är det här då? Den är väldigt lik den där gula. Ja, det är ju ett syskon till den gula då. Det är ju, jag tror den finns i 3 olika modeller den här, och den gula har vi ju tittat på. Det här är då en Standard Weekend Cross. Heller inte speciellt vanlig, tror att det finns mellan 15-20 stycken i Sverige. Den här hittade jag i Karlstad. Hade då tidigare varit ute, jag vet inte om det var på Blocket eller på Tradera, men jag tror det var Blocket för 20 år sedan. Man försökte sälja den för 10 000 kronor, men den blev aldrig såld. Man bestämde sig far och son för att då ställer vi undan den och
började inte plocka ner dem för de kände på sig att de inte skulle bli färdiga med den. För grabben där började bli mogen för bilar och hade blivit folkvagnsnörd och började syssla med det istället. Så han blev undanställd. Där stod han under ett antal år då, tills de bestämde sig för att sälja den. När man köpte mopeden så fanns stället för radion som tillbehör att köpa till. Men man fick inte med någon radio utan den fick man leta reda på själv. Så där har jag ju tittat på och sökt på Facebook och läst lite här och där för att försöka hitta något som liknar de man använde på den tiden. Och efter mycket om och men, mycket letande, så var det en kompis som var på någon veteranmarknad i Eskilstuna och hittade den här radion och köpte den, och den passade perfekt i originalstället. Det skulle ju vara en antenn på de här också, men det går ju heller inte att hitta på en sån här som är så pass gammal då, så att det var en gammal transistorradio som fick stryka på foten som jag plockade isär och tog antennen. Och det liknar väl ungefär originalantennen som satt på. Du, vilken rolig backspegel. Ja, det var också tillbehör till den här typen av moped då. Och jag har väl letat lite och försökt hitta någon i original då, men det finns inga. Det var ju plast och det är ju upptorkat. Hittade på Facebook en moppe som såldes ungefär samtidigt som jag köpte den här, som det fanns en originalbackspegel på, som jag försökte få låna för att kunna mäta upp och tillverka en liknande, men ägaren var inte så sugen på att låna ut den för den var så upptorkad, men han var snäll nog att rita av den och ta foto och rita av den med mått på, så att med hjälp av 3D-printing så har vi fått fram själva backspegeln, och sen skulle det ju vara termometer också, och ser väl inte riktigt likadant ut på originalet. Jag köpte nog 10-pack på Clas Ohlson för 30 kronor tror jag, så att det fick duga med det. Det är jättefräsigt ju. Ja, lite kul. Det är en DKV Hummel, 155 heter den. Även kallad plåtbanan. Jag tror det finns ett 15-20-tal i Sverige, men de flesta är väl utav modell 115. Den här heter 155 och är lite större motor på än den som heter 115 då ju. Att, den fick jag tag i Upplands Väsby utav en kille som hade ägt den ett tag. Som hade lite mopeder och han skulle sälja några stycken, och bland annat den här. Och det visade sig när jag kom dit, och berättade han att tidigare ägare, den före honom då, hade haft den i centrala Stockholm stående i sin lägenhet på 4:e våningen. Väldigt udda. Lite klumpig att åka på, men det är väl dåtidens moped-raggarstuk, så att säga då, för det är mycket plåt på den. Väldigt vindkänslig när man åker på den också. Det är en Harley Davidson M65 Sport Ligero. Kan vara så att det är enda exemplaret i Sverige. Det finns en som heter M50 Sport också, och det vet jag att det finns någon eller några i Sverige, men just den här som heter M65 Sport vet jag inte om att det finns någon annan. Och det är lite roligt med den för att det finns en historia bakom. När jag hade köpt den där så började jag fundera på vad jag skulle hitta grejer till den. Om det var något som saknades, så gick in och sökte på nätet och hittade då en YouTube-film på en moppe som var till salu i Kalifornien 2014. Och när jag började granska den här filmen visade det sig att det var den moppen. Jag tittade på skavanker, klistermärken som var lite trasiga, och hittade även en adress till den här killen, en Gmail-adress i USA. Så honom har jag varit i kontakt med, och han bekräftar att det är den moppen som såldes i Kalifornien 2014. Men hur ofta använder du de här då? Ja, jag försöker ju lufta dem så gott det går. Kanske inte alla varje år, men nästan alla kör jag väl en liten runda med varje år i alla fall. Och försöker alternera runt så det får gå lite. Det är ju min målsättning är ju att
alla ska funka, gå, det ska bara vara att kunna ta fram dem och sätta sig på och åka. Det är en 74, en Syndap KS50 som jag har köpt utan kompis. Den har jag i stort sett, ja motorn är i genomgången på den, men annars är den i det skicket som han var när jag köpte den då så att säga. Den röda är en 73. Jag köpte i Borlänge under värsta pandemin. Vi träffades utanför huset. Vi tog inte i hand utan jag bara hämtade moppen och åkte därifrån. Stannade inte på något ställe på hemvägen utan gjorde behoven i skogen som behövdes och fika hade jag med mig. Jag var till Borlänge fram och tillbaka över dagen för att hämta den. Också en KS50. Det är en Syndap KS50, det är också en supersport, en 76. Den modellen när man började göra om dem lite i bakänden. Man plockade bort gristrynet och satte dit den rostfria bakskärmen. Som jag hittade utanför Växjö. Och den var i dåligt skick, väldigt dåligt skick. Så att den har jag helrenoverat. Haft isär fullständigt alltihopa. Lackat, kromat, elförsinkat, renoverat motor. Så den är genomgången från grund och botten. Du har finish på allting här. Ja, jag är väl lite petig kanske, jag vet inte det. Jag tycker det är roligt när det väl i och för sig försökt hålla det lite blandat. Jag har ju en del mopeder då som är halvrenoverade, en del är inte ommålade och största tjusningen är ju naturligtvis om man kan behålla dem i originalskick för då står det sydväst i värdet. Är det ommålat en gång så är det, så får man ju aldrig tillbaka det gamla men mycket av det jag har renoverat har ju varit i dåligt skick och det är av valet att renovera och jag tycker det är lite tjusning med det här moped. Att hålla på och renovera och dona. En jädra fin avkoppling. Det är en KS80, en vattenkyld. Det är ju en annorlunda motor på dem som heter KS80 då. Det är ju en 80 kubiks motor som är byggd för 80 kubiks cylinder. Fanns inte i Sverige överhuvudtaget utan endast i Tyskland som lät motorcykel. Få tag i kåpan uppe i Värmland, Torsby tror jag det var. Ja, det satt ju på dem på de flesta då i Tyskland. Satt inte på den här när jag köpte den så att det har jag också letat lite efter. Att de här två som står här de är ju ganska lika. Den nyrenoverade här är ju en ombyggd 77 som jag har valt att sätta dit en annan sadel på. Som jag har fått tag i Holland, både sadelstomme och skinn och sen har jag fått hjälp med att klå om den då. Jag fick renovera sadelstommen för han var helt upprostad då så att med lite svets och lite ny plåt och lite målarfärg så blev det vettigt igen. Den andra här är en 79, en KS50 med som jag har valt att sätta på en luftkyld KS80-motor. De här KS80-motorerna är lite svårt att få tag i. Finns väl några i Sverige som kommer ut någon med jämna mellanrum. Men just de här som är original tyska motorer är lite svårare. Det finns även motorer då som är tillverkade i Kina, KS80-motorer, men jag har ju valt att försöka hitta de som är tyska då ju, så att de är köpta i Holland. En trevlig motor, inte någon jättevarvvillig men väldigt bra vridmoment och trevligt när man ska ut på lite långturer. Det är ju en KS50, en 68 som var i ganska dåligt skick när jag köpte den och lite blandat ihopplock på. Och i och med att den inte var originalskick så valde jag att fortsätta på den vägen när jag renoverade den då. Att han har ju blivit renoverad på ett lite annorlunda sätt där han då är sänkt 50 mm både bak och fram. Det sitter ett större lykthus, det sitter ett annat styre, annan pakethållare, lackad i lite annorlunda färg mot de vanliga Syndap-färgerna då ju. Så att, nej, men han är kul att åka på. Jag har väl fastnat lite för Syndap. Jag tycker det är en fin moppe. Bra grejer att hålla på med och det har blivit några stycken. En Syndap-kompis? Jajamensan, Syndap ZD30. Som heller inte var så vanlig i Sverige. Runt
1200-1500 kom in i Sverige. En lite enklare syndapp, lättare att hantera och åka på. Treväxlad motor. Det var en flicka som hade fått den här moppen i konfirmationspresent. Men det visade sig så att hon var inte speciellt intresserad av mopeder. Hon var mest intresserad av killar med bilar. Så den blev stående. Så det visade sig senare då att hennes farbror och morbror började använda den här. Och därför är han lite förstörd på pakethållaren och svetsade dit någon krok för att kunna ha någon kärra när han skulle åka och fiska. Åkte lite grann på den och fantastiskt bra, lätt att åka på. Du har 2 flakmoppar här. Ja, stämmer. Varför är den så lång för? Den heter 1199, var på den tiden en kommunmoppe, ska egentligen vara grön. Det satt räcker runt omkring där man kunde ställa sopsäckar, kratter. Den här har jag valt att göra lite annorlunda grej. Det är en lite kul grej tillsammans med firman här som jag klistrar på några lappar om företaget. När jag köpte den så var flaket avkapat, men jag har förlängt det igen så att nu är det originallängd. Det är 30 cm längre än på 1189. Hörru, vilken rolig samling. Ja, det har ju blivit lite med åren. Ja, har du några nya projekt på gång då? Nej, inte något direkt, utan nu gäller det väl att försöka åka lite när det blir lite bättre väder ute och få till lite både kortturer och långturer. Och ser vi fram emot årets höjdpunkt som Moppe Hultsfred har första helgen i augusti. Mopperallyt här, rock'n'roll-rallyt. Lite pyssel med att få till, men alltid lika kul när det kommer mycket folk. Ja, men du kanske syns där då? Ja, det hoppas jag. Får lufta moppen och komma hit och hälsa på. Ser vi fram emot.